va? Vi går ner och hämtar tvätten när jag refillar nu, och sen ska jag gå och komma tillbaka och ta 30. Är mid? Ja, ser du? Ja. Det finns ju någon som är typ redan 44 och sånt ju. De, vilken level måste man ta? 55. 55. Den som är 44, det måste man ta rätt snabbt ju med blockus. Hur går det för dig, mamma? Det går bra. Gött. Åh! Så ni det där? Nej, ja. Går du de fina områdena ändå, Kina? Ja. Fan, vad fint.